Damn limits, är ni billösa? Ja, idag har vi ingen bil. Nej. Idag tittar vi på de andra som kan köra bil. Vi sköter affärer och säljer limitsprylar med. Ja, ja. Vi hjälper Hasse så det går att ordna en tävling. Ja, ja, ja. Ja, men det är bra. Vad gör du själv då? Jag vet inte, flummar runt lite. Som vanligt. Ja. Tjena, här hittar vi Charlie. Hur går det, Charlie? Det går kanon. Du måste vara, det här måste vara det mest kommersiella gänget. Det här ser riktigt proffsigt ut. Men kommer du in där bland alla rör? Där, ja. Ja, ja, vi ska kolla sen. Men funkar bilen? Kanon. Ja. Mycket bra. Inget som var någon mankemang med? Nej, det funkar. Ja. Smärtfritt. Hur fort går det för dig då innan du bromsar in där borta i kurvan? Ja, det är väl runt 200. Pico Troberg här, eller vem är det? Nej, du. Pico, det var en one of a kind. Ja, men de säger att du kör som en biltjuv, stämmer det? Ja, det får du andra stå för att bedöma. Går det bra för Trygg Racing? Ja, det går alldeles utmärkt. Det håller och det är huvudsaken och vi har ruggigt kul. Ja. Det var skönt att du fick användning för grejerna. Ja, det vart det. Vad var det för fel? Bromsbeläggen tog slut. Jaha. Känner du? Hej på det. Hör du, vad har vi för team här? Team Jävlarna. Ja, och vi har en bil som heter vad då? Mitsubishi Colt. Okej. Okay. Hur går det tycker du? Ja, vi är med en annan. Ja, ja. Jag tycker du står och glor lite avundsjuk på deras tält och grejer här. Är det så eller? Jag har vuxit ifrån det där med tält. På hotell nu. Ja. Ja, hallå, vad är det här för team? Det här är team YRC. Okej, okay. Och det står för? Det står inte för någonting egentligen. Det är vårt företagsnamn. Ni hyr ut maskiner. Ja, just det. Byggmaskiner. I Täby? Täby och Vallentuna. Ah, ja, okej. Okay. Men du, hur går det idag då tycker du? Det går ganska bra tycker jag för att vara premiär. Uh-huh. Det är första gången vi kör tillsammans och kör med den här bilen. Ja, ah, ja. Härligt. Så bara den håller ihop så vi vinner. Ja, det har inte varit någonting hittills då? Nej. I så fall får ni väl åka hyra någon maskin? Ja, vi får till lokala maskinuthyran här där vi är. Ja, det är ingen disaster än så länge, va? Va? Det är ingen disaster än så länge. Nej, det är det. Vi väntar på spänning. Tja, Fransson. Hur går det? Det går bra. Gör det? Ja, vi ligger trea. Trea, det är ganska hyggligt. Ja, det, det är bara två platser upp. Då, så ja, exakt. Exakt. Det är inga problem. Nej, inte än. Inte än. Är du nöjd? Ja då. Ja. Du,
höll inte hela vägen. Nej, det gjorde inte det. Vad var det då? Hela bakaxeln har lossnat. Då är det ju svårt. Klämmorna runt bakaxeln är... Alla har gått av. Så det var tur att det inte kraschat totalt med bilen. Ja. Jaha, nu är vi depå innan det är slut. Ja, det är inte det bästa tillfället. Vad hände? Jag grejade och gick av. Var det för hård körning eller materialfel? Vad säger du? Materialfel. Ja. Ja, här står vi med Krutkuppens hyrbilsgäng, va? Vem har vi här? Anders Eriksson. Henrik Wistam. Linda Sprid. Och där, ni kör sån här bil, ni är Chrysler Neon. Yes. Ja. Och hur är ett sånt upplägg egentligen? Med ett hyrbilsteam, är ni, slår ni ihop er vilka som helst eller? Ja, vi tre kommer att köra ihop i alla fall. Ja. Och då hyr vi in oss sex gånger. Okay. På alla tävlingar. Ja. Och så kör vi tillsammans. Och brukar vi köra en timma per omgång. Ja. Så vi är här. Det blir 2 timmars race var det där, eller? Ja. Ja. Och hur går det hittills? Det går bra. Vi ligger mitt i fältet. Ja, härligt. Ja. Kommer ni upp i några bra hastigheter då? Ja, hastigheterna är bra. Ja, det här är lite ovanligt att få gasa ur så pass. Ja, det är jättehärligt. Och jag tror att vi kommer ligga rätt bra till. Om vi nöter några varv till här så blir inte så många kvar. Det är många som har brytit. Men inte ni? Inte vi. Nej. Vi är kvar. Ja, lycka till då. Tack så mycket. Dagens vinnare på Linköping motorbana är Team vadå? Team Cupola heter vi i år. Vi har bytt namn. Vi har nämligen en ny sponsor. Jaha. Så att därför har vi bytt namn. Men det är samma härliga grabbar och samma bil. Och vad heter grabbarna? Rasmus Dannefalk. Jonas Rantala. Och Stefan Dannefalk. Ja, just det. Ja. Hörrni, berätta gärna vem sponsorn är. Det är min nya samarbetspartner som jag har jobbat tillsammans med, som jobbar inom säkerhetsbranschen. Okej. Okay. Så att, och nu går vi in och Cupola gör en satsning på en travkusk, en golfspelare och en bandyspelare och nu även då ett racingteam. Så det känns fantastiskt kul. Och bilen gick ju grymt bra idag, tyckte jag. Såg ni for ifrån varenda... Vad heter det? Kombatant där på raksträckorna. Ja, det är ju så. Det har vi sagt förut när vi har pratats vid. Att när allting fungerar och bilen håller och vi kör bra, ja, då är vi långt upp. Och idag gick allting i princip felfritt, så att vi är jättenöjda. Berätta lite om bilen här. Vad är det för, hur gammal är den och vad har ni gjort med den och så vidare? Det är en Porsche 944 från 1986, så att jag tror att det är en av de äldsta bilarna på hela griden. Motorn är en utbytesmotor som heter S2 som är från 91 och det är en 3 liters 4 på 211 hästar. Okay. Sen är den självklart modifierad, bromsarna och stötdämpare och allting sånt där, såklart. Okay. Så att det är en väldigt välbalanserad och fin bil att köra. Vem är snabbast?
Du får höra med dem där två. Alltså, vi har inte tittat. Här är dagens snabbaste förare. Tronskifte är det dags för. Tror han. Han tror det. Ja, det är jättehärligt. Det är dags för tronskifte när gubben börjar bli gammal. Så det är klart grabbarna ska vara snabbare. Fast jag har inte kollat varvtiden när det ska jag säga. Nej, men kul att se er och stort grattis. Jag hoppas vi syns nästa gång. Det hoppas vi också. Tack för idag. Tack. Hej.